En kamp mot dem, monerna. Torbens sista tid i livet var jobbig. Till slut orkade inte författaren längre. Efter skilsmässan från Märta Louise, 48, blev läget akut. Ari Ben hade genom åren plågats av psykisk ohälsa, men riktigt dålig blev han 2016 i samband med att han och prinsessan Märta Louise bröt upp. Författaren, som slog igenom redan som 21-åring, blev inlagd på sjukhus. Jag trodde att jag skulle dö noll. Fysiskt kändes det som att jag fick hjärtinfarkt, stroke och andningssvårigheter samtidigt, har han sagt i norska VG, skriver Aftonbladet. Ari Ben drabbades av panikångest som tog sig rent fysiska uttryck. Äktenskapet varade i 14 år och för Ari Ben blev fallet tyngre än vad han hade kunnat ana. Han kände sig plötsligt vilsen i tillvaron. Jag har alltid varit så klar och medveten om vad jag skulle göra. Jag har haft en klar inre kompass. Det var också därför jag hamnade i detta inferno. Under 44 år var livet en autostrada, och så plötsligt matchade kompassen inte längre kartan. Det var tungt. Det hände så mycket andligt och mentalt, och jag hade också fysiska utmaningar som skapade ett mycket stort ras och kaos, sa Ari Ben till Norska Dagbladet hösten 2018 i samband med releasen av boken Inferno, där han skildrar den svåra tiden,